Jag kommer fram till Funäsdalen där vi ska åka idag. Så ni får hänga med på Funäsdalen. Förlåt. Jag måste bara säga att det är en riktigt fin dag i backen idag. Ser ni det här? Hur fin dag är det inte? Det är dunder. Idag ska man bara njuta. Det är dunder. Ja. Vi åker några år och snart ska vi be oss in i drömskogen. Oj, oj, oj. Nu jävlar alltså. Solen skiner. Jag kunde inte begära mer. Nej. Perfekt semester. Du är för the vlog. Ja, vi ska gå in och fika lite nu. Det är dags för dagens första fika. Ja, i toppstugan. Lite varm choklad med grädde såklart. Nudlar. Festis. Vad fin utsikt måste jag säga. Ja, riktigt fin. Wow. Nu står vi här i backen. Och solen bara värmer. Och det är så skönt. Lovely. Okej, nu är vi på väg tillbaka in. För att alltså, det är storm. Det blåser så jävla mycket. Men det är sol, men det blåser. Det är klass 1 varje tur. Ja, alltså det började vara tokblåsa ibland. Klockan är liksom bara 12. Men nu ska vi chilla lite. Ja, så kanske vi beger oss ut i backen sen igen. Ja. Vi är inte stay tuned. Ja, stay tuned. Det blåser fortfarande svin mycket. Men vi beger oss ut i backen ändå. Som de kämpar när vi är. Okej, det blåser så mycket så lyftarna är stängda. Vi åker i en sån vagn på skoten. Ja. Och där borta skiter skiterna. Där är skidorna. Det fanns inga platser inne, så vi hamnar ute. Minus 30 grader bara, men det är okej. Jag känner på att det här blir riktigt alpstig. Ja, jo, men det blev det. Nu ska vi be oss hemåt. För det är ju pisskallt. Ja. Nu ska vi be oss mot affärerna. Lite snacks och lite... Som vi brukar göra. Ja, så vi brukar göra. Häng med! Ronja, vill du dansa för kameran? Jag kan köra lite på. Det beger oss ut i backen, det är en ny dag. Sista dagen i backen. Taggade. Taggade, vi ska åka kväll. Alltså det är en lång dag framför er. Det är en maxad dag för oss alltså. Det är en maxad dag, min lillebror fyller år så maxat. Såklart den här när lyften öppnar. Vi har ju satsa 8, först i backen. 8.50. Ja. Tävlingen ska dra igång här. Min pappas tävla. Ja. Vi ska bara heja på honom nu. Ja. Och sen så vi har åkt typ kanske 2 timmar. Mer. Vi har åkt sen 9 Ronja. Och klockan är nu 1:30. Ja, klockan är 1:30. Vi har åkt. Det är så många timmar. Men... ja. 4:30. Yeah. Men vi tänkte att vi så
sen ska börja be oss hemåt igen. Ja, men vi ses. Dags för sista kvällsåket. Ja. Sista åket för denna resa. Ja, vi har gett oss ut för vårt sista. Ja, det står högst upp på toppen här. Vi har träffat upp våra kära legender här. Adam, ja. Presentera dig för vloggen. Ja, det är Adam. Inte så mycket mer än det. Gammal legend. Gammal legend. Ja, en annan kille. Ja, Enzo. Och en legend. Riktiga legender. Vi tänkte avsluta vloggen nu. På ett maxat sätt skulle jag vilja säga. Maxad dag. Men vi hörs alltså. Vi hörs. Ja. Yeah. Hej.